Intermercato erbjuder ett brett sortiment av högpresterande utrustning och tillbehör för skog, transport, entreprenad och återvinning. Vårt mål är att utveckla och producera industriledande utrustning genom att använda den senaste teknologin för lång och pålitlig drift. Ny kranvåg och timmergrip från Intermercato. Det här är Intermercatos nya ekipage för timmerbilar. Den nya gripen TG Ultra och den platta vågen IV Compact FM5. FM5 monterar du enkelt direkt på gripen. FM5 är alltså en helt ny vågtyp, helt utvecklad och patenterad av Intermercato. Den bygger bara 105 mm, därav namnet Compact. Vågen är försedd med inte mindre än 8 sensorer eller givare som känner lasten i alla riktningar. Elektroniken eller själva hjärnan i vågen är inbyggd i monteringsplattan mot gripen. Självklart är FM5 liksom alla vågar hos Intermercato trådlös, alltså batteridriven. Det laddningsbara batteriet har en enastående kapacitet av 37 000 mAh som motsvarar minst 700 krantimmar. Det var mycket om vågen, men vad är det då för speciellt med gripen? Förutom den beprövade geometrin med utmärkta roll-in och roll-out-egenskaper så har den det mesta man kan kräva av en modern timmergrip. Helt byggd i SSABs nya höghållsfasthetsstål, Strenx 900 för att kombinera styvhet och styrka med låg vikt. Alla axlar är induktionshärdade för optimal slitstyrka. Och den något överdimensionerade cylindern med enlägesdämpning ger en överlägsen klämkraft. Åter till vågen. FM5 är marknadens enda automatiska kranvåg. Du startar vågen med en tryckning på knappen eller pedalen. Därefter tar vågen över med särklassig mätnoggrannhet tack vare sina 8 givare, accelerometer och specialutvecklad algoritm för dynamisk vägning. I hytten har du en smartphone med Intermercatos vågapp, lika enkel att leka med som vilken mobiltelefon som helst. Med simkort i telefonen kan du överallt skicka data, vart som helst. Ta steget nu och investera i en FM5 och en Ultra-grip. Det kommer snabbt att löna sig.